Ja, nu ska jag förklara en sak här. Brorsan vägrar. Han vägrar hålla i kameran här nu. Han ska tvätta. Det är tydligen viktigare än vad jag ska berätta just nu. Om det är sol eller någonting. Och så gick den uppåt. Kan du trycka ner den stora? Ja. Så. Alltså kolla här. Ja, alltså jag har en mardröm här. Kolla den här sängen. Den här sängen, den har fungerat som någon slags play-doh-lera liksom. Det är liksom ingen... Det har blivit som en krater, som ett U här liksom. Och hur i helvete ska man ligga på? Hela natten, så har jag tänkte liksom... Okej, jag vill ligga lite åt sidan. Alltså, hur fan kan man konstruera en madrass som... Okej, jag lägger lite på andra sidan. Vad fan är det här för någonting? Kolla här! Du ser, man ser ju skåningar liksom. Och här, kolla här, hur lågt är det här? Det är precis som att... Här är läget. Det är precis som att en sjuksyster har kommit in och det är liksom det tyngsta området. Det är ju stjärtområdet, va? Här har jag mest materia liksom. Det är precis som att en sjukhusläkare har kommit in och tryckt fel på sjukhussängen eller något. Det här har läget en hel natt just nu. Jag tror min bror han vill döda mig på något vis. Det är som att vara tillbaka på sjön. Du kan bara ligga på ett ställe liksom. Du har inte en chans att ligga på något annat. Jag har inte chans att vara en blund. Någon ska dö hårt.